Mycket välkomna till Åbo, sista matchen i 1991 års hockey-VM. Och Håkan, det har blivit på det viset att det här kan avgöra hela VM-turneringen. Ja, vi har fått en ren VM-final så här sista matchen i turneringen. Och den som vinner matchen här ikväll kommer också att bli världsmästare. Jag sa du rätt, för blir det ingen segrare, då vinner Kanada. Ja, och just därför tror jag att vi kommer få se en segrare i den här matchen. Sovjet brukar ju vinna de här matcherna, dessvärre kan man ju säga. Sverige har bara vunnit 6 av de tidigare 57 VM- eller OS-matcherna. Men ändå har jag en liten känsla av att nu har vi chansen. Ja, de svenska spelarna har bara blivit bättre och bättre. Och vi fick 5-5 senast när vi spelade mot Sovjet. Och jag tror att det svenska laget är bättre ikväll än vad det var då. Riddervall, nyckelfigur som vanligt. Ja, Riddervall måste funka, men också backarna Samuelsson, Peter Andersson och Sundin, Bengt-Åke Gustafsson tror jag som får vara stå i viktiga. Och det känns här inne som om vi har hemmaplan. Ja, det är mycket tillresta stockholmare och svenska värdighet. Det är mer blågult än blåvitt här inne. Första nedsläpp och ja, Håkan, du har varit med mot Sovjet många gånger. Du kommer att gå undan här. Det gäller att hålla i hatten första 10 minuterna och framförallt hålla utanför målramen. Det kan bli svårt här när Sovjet kommer med första femman och det är Kamensky som är oerhört farlig och svårstoppad och där var Bykov framme med en gång. Ja, det är nedstötande center. Bykov agerar sån genom alla år. Man vet att han kommer men det går inte. Det går så fort. Tack och lov så får vi en liten träff på den pucken så Bykov hinner bara styra den utsidan på stolpen. Oj, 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 vad nära 1-0 till Sovjet och vi vet ju att får de första målet då är de nästan omöjliga att stoppa. De gillar att spela övertaget så att vi måste hålla i här. Det här gör de svenska backarna bra. Det är Peter Andersson och Kjell Samuelsson. De har övertygat verkligen defensivt. Defensivt, det bästa backparet i hela VM-turneringen så här långt tycker jag faktiskt. Och de ska nog ta hand om den här första ryska femman. Jonas Bergqvist, han gör mål! Vilken överraskning! Kom från ingenstans. Första skottet på mål och det är Jonas Bergqvist efter bara 2,5 minut. Och där fick vi det där viktiga första målet. Precis, Jonas bara stafsar upp en puck här med det hörnet. Filtrar och går bakom den ryska kassen. Krabtjock går upp mot mållinjen och Trefilov vill inte täcka av högerstapeln. Och där lägger Jonas in med precision. 1-0. Där ser man, det lönar sig att skjuta. Och vad fräckt gjort att han överhuvudtaget skjuter där. Ja visst, det är inte mycket lucka han kan träda in den pucken. Och till och med går den på baksidan av Trefilov och in faktiskt. Han tar hjälp av den ryska målvakten. Efter 2,5 minut, 1-0 till Sverige och målskytt, ja det är Jonas Bergqvist, proffsspelaren som kommer hem till Leksand nu igen. Tack ska du ha Jonas, det gjorde du bra. Precis den öppningen som vi svenskar så gärna ville ha. Vi ska se om det ryssarna måste öppna sig lite mer bakåt så att vi kan få lite mer kontringar. Ja, samtidigt så kan vi vänta oss en enorm rysk anstormning här så vi gäller att hålla tätt också. Nu är de redan framme här och oroar framför Riddervall. Det gäller att inte släppa till på kanterna så att de får spela in på sin center. Det är Jamnov, den nya sovjetiska centern som har varit så övertygande i olika kombinationer med Makarov där. Lidström får en påse och styr in i stolpen, men tack och lov, utsidan återigen. Ja, man måste ha lite tur mot Sovjet och det har vi där. Men samtidigt så är det svenska försvaret hela tiden väl samlat. Jag tycker inte det är någon panik. Nej, det är lite... Aj. Ja, precis, så där ska man aldrig säga. Alexander Semak efter 10 minuter och 10 sekunder och vilken passning han får. Ja, Lomaken håller i pucken och väntar in bara i svenska backen och sen så slägger han ut den till Semak. Röjdevall helt inte förflyttas och där sitter 1-0 i Burgaven. 1-1 alltså. Och där har vi det. Det sovjetiska målet som har hängt i luften ett tag. Och nu blir det svårt här i fortsättningen. 1-1, Alexander Semak 10 minuter, 10 sekunder. Framspelad av Lomaken. Så här ser han ut, Semak. Ja, det är bara att bita ihop och fortsätta. Kämpa och slita. Den här matchen är inte slut än. Nedsläpp i den tredje perioden. Fortfarande 1-1. Och faktiskt, Håkan, vi leder skottstatistiken och leder den ganska stor. Ja, vi har ingen större respekt för Trefilov över det ryska målet. Och jag tror att grabbarna kommer fortsätta skjuta så mycket som möjligt när de får lägen. Samtidigt får vi se upp för de här sovjetiska kombinationerna som har varit så giftiga rakt igenom hela matchen. Det är nästan omöjligt att sätta stopp för de här kombinationerna. Ja, rakt in på centern igen. Och gång på gång. Oh, vilket spel, vilket spel. Titta och njut, titta och njut. Svenskarna måste hålla ihop och få tag i pucken. Ja, nu har Riddervall verkligen fått arbeta ett bra tag här. Ja, vilka räddningar han gjorde. Men hur bär de så åt egentligen? Ska vi titta på det här en gång till, Håkan? Hur bygger de upp de här andra? Här parspelar man då mellan backarna för att lura upp de svenska forwards. När de har gjort det så lägger man ut dem på kanten. Försöker hitta nedstötande center hela tiden. Och det gör samma vilken kant man har pucken på, utan man hela tiden in på centerforwards. Centerforwards använder backarna som stöter ner också. Och slut på kanten och så in i mitten igen.
Och Kamenska har ju en oerhörd precision i de här passningarna in till Bykov som är där gång på gång, och Boré. Ingen dålig teknik där heller. Nej. Sen försöker man då att säkra pucken så att säga, genom att passa den bakom mål ofta, för att det innebär att vi inte kan komma åt den. Riddervall sätts i arbete ideligen. Vilken match han gör igen då för Riddervall. Tack vare honom är det fortfarande 1-1. Men ska Sverige lyckas få till några måltillfällen också? Det var ett tag sedan. Ja, vi måste på liknande sätt som Sovjet här bygga upp på kanterna. Backarna måste lägga ut den till våra ytterforvar som får försöka hitta centern i mitten. Det är enda möjligheten mot det här ryska laget. Ni ser att det är trångt. Det är inte lätt att komma fram. Och Trefilov har inte haft så hemskt mycket att göra här i sista perioden. Vi får hoppas att den här blir kall. Ja, det vill vi hoppas på i det här läget. Nu har vi Bengt-Åke Gustafsson inne, och det känns ju alltid som en liten trygghet. Han är rutinerad, han är säker, passningssäker inte minst. Det är Bengt-Åke där med pucken, och där kommer Mats Sundin. Var kom han ifrån? Och med vilken fart han kommer. Inga sovjetiska backar hinner med. Snabb dragning. Ja! Det är mål. Det är 2-1 till Sverige. Och Sundin som vanligt, pojken med guldbyxorna. Gud vad iskall han var, mitt i solen, håller i pucken och väntar ut Trefilov. Trefilov chansar på vänsterkanten, Sundin håller in den och lägger in den i den högra delen av buren då. Utsidan av Trefilovs högra benskydd. Hur enkelt som helst. Tänk att han kan vara så kall, han är ju bara tonåring. Ja, titta vilken dragning här, han lägger bara över den. Trefilov hinner inte röra sig utan står kvar på vänsterbenet. Mycket vackert, oj. 2-1 till Sverige. Och det var ju ett oerhört psykologiskt mål. 9 minuter, 37 sekunder in i den tredje perioden. Och Sundin kan avgöra hela VM-turneringen. Och måtte vi hålla i nu, måtte vi bara hålla i det här. Ja, det kommer att bli tungt, det kommer att bli kämpigt. Men det kan ju komma att gå också. Det har visat sig tidigare att när Sundin gör mål, då är det ofta segermål. Då är det mycket Nordas övermål. Nu måste vi vara ensamma om puckarna. Håll i pucken inom laget. 2-1 till 3 kronor och nu Håkan kan du börja räkna ner. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vi är världsmästare! Vi är världsmästare igen för 5:e gången. Det här väger tungt. Ren final. 2-1 i en ren VM-final mot Sovjet. Det måste vara ett underbart sätt att vinna ett VM-guld på. Ja, det går inte att göra det bättre. Och på vilket sätt de genomförde det här? Och Mats Sundin igen. Rolf Riddervall, Bengt-Åke Gustafsson. Hur många som helst. Kalle Johansson, Peter Andersson, Kjell Samuelsson. Som växte genom hela turneringen trots att han var lång från början. Och det är mycket, mycket fina hockeymästare det här. Fantastiska. Det finns fler hockeymästare dessutom. Ja, Jörgen, hur blir man Europamästare i bordshockey? Ja, det är enormt så mycket träning, precis som alla andra elitidrotter. Hur mycket träning då? Det rör sig om 8-10 timmar i veckan. Och då sitter du alltså vid spelet och lirar. Sitter du själv då? Eller har du någon som motståndare? Ja, det är lite olika. Jag kan sitta ensam och träna olika kombinationer. Passningskombinationer, hoppspel, försvar. Precis som i hockey. Vad är du bra på då som gör dig till den allra bästa? För du är svensk mästare också. Det är egentligen ännu svårare att bli. Ja, det är väl svenskarna som är till den högsta eliten just nu. Men det kommer flera. Så att SM var ju den kanske finaste. Den tuffaste att ta i alla fall. Mm. Vad är det som gör dig till mästare? Det är svårt att säga, men jag tror nog att jag är rätt så snabb i alla fall. Har rätt så bra passningsspel. Jag tar dem på snabbheten. Och jag har lirat mot det, så jag vet. Man hade ingen aning om till slut vilken spak man skulle dra i. Det bara small till. Ja, jag försöker alltså göra mig själv så oberäknelig som möjligt. Så att de får bli ett drag efter det. Precis som i hockey. Jag tror jag var 3-4 drag efter till slut. Du, är det här spelet ni spelar på, Stigas? Ja, det är Stigas playoff vi spelar på alla stora tävlingar. Det är det officiella mästarspelet så att säga. Ja. Och du är mästarspelaren. Ska man kanske också tala om att det var du som såg till att vi fick se Sverige och Sovjet igen? För det var du som drog alla spakarna. Ja, det var jag som bett sida. Hur var det att vara Mats Sundin då? Det var skönt att göra hans fina dragningar. Nu ska du få visa lite av dina egna dragningar och din fenomenala snabbhet och teknik. Mm. Och ge några tips till de som vill lära sig att bli så bra som du. Mm. Det bästa det är ju att sitta och leka med backarna så här, så man slipper böja sig fram när man tappar pucken. För det händer ofta i början att man tappar pucken. Det gäller ju aldrig upp alltså, när man får rätta till pucken att man aldrig når den och så här, utan kämpa vidare, för det händer. Och sen gäller det att våga släppa målvakten. Det första man måste lära sig. Och våga spela med vänstern också. Det är svårt i början. Men man blir riktigt duktig och då gäller det att släppa målvakten. Min favoritpassning, den är den här när jag passar runt målet och inte centern och är direkt in i mål. Den kallas för en Gretzky. Gretzky brukar vara väldigt duktig här bakom
bakom målet och gå upp väldigt snabbt och lägga in en passning. Det är högerytten som börjar här på kanten och passar runt alltså, och in till centern som bara lägger in dem fast väldigt fort. Då. Så målvakten ska inte hinna med in i mitten. Har de gått på den där tillräckligt ofta då lär han sig att då ska målvakten stå i mitten för passningen kommer jämt in. Då kan ju vänsterytten kanske skjuta direkt och in i mål. Då vet han inte hur han ska göra till slut. Det är den bästa. Så behöver man inte vara snabb alltid för att bli duktig i bordshockey, utan det, man kan även variera sitt tempo och spela väldigt sakta och sen göra en väldigt snabb grej. Det här är också min specialitet skulle jag vilja säga. När man vänsterbacken här står lite sakta, sen gör han ett tryck och passar upp. Sen in, passar upp till vänsterytten och han är inte center direkt och gör mål. Den är väldigt effektiv. Och sen kan man ju träna in centerfinte bland annat. En del tycker det är helt omöjligt att sätta pucken när man kommer fri med målvakten. Men man får inte ge upp där heller, utan det gäller att hitta sina lösningar. Och här kommer man alltså fri och kan göra en Mats Sundin special. Han vrider och vänder på hela kroppen och får in den till slut i alla fall. Det finns så många olika varianter på det där med dragningar. Man kan stå så här, klacka in den. Målvakten tror alltså, han står ju mitt för pucken oftast och så drar man den sakta där och så lägger man in den. Just det. Det var inte svårare än så. Okej, tack så mycket. Och vi tackar alla ni som har tittat på den här VM-finalen också. Se till att skaffa er lite egna VM-finaler för det går bra det med Stiga Bordshockey. Snabb dragning. Ja! Det är mål. Det är 2-1 till Sverige. Och Sundin som vanligt. Pojken med guldbyxorna. Gud vad iskall han var, mitt i zon, håller i pucken och väntar ut Trefilova. Trefilova chansar på vänsterkanten, Sundin håller in den och lägger in den i den högra delen av buren. Då. Utsidan av Trefilovs högra benskydd, hur så enkelt som helst. Tänk att han kan vara så kall, han är ju bara tonåring. Ja, titta vilken dragning här, han lägger bara över den. Trefilova.